heter Ville, Ville Hallqvist. Vad tyckte du om det här besöket då? Ja, men det är väldigt, väldigt roligt att att se ett annat. Vi får väldigt mycket exponering från alltså Lunds universitet. Så det är kul att se hur de har det här. Visste du att bioekonomin är väldigt ojämställd? Nej, det är ingenting jag Vad tänker du om det? Skulle du själv kunna tänka dig att jobba med såna här grejer?